Hej, jag heter Johan och det här är mitt första försök att spela in en matteuppgift på datorn. Jag har tagit matteuppgift i en bok jag har här där vi har fått en uppgift som heter låt p av x vara lika med 20 plus 12x minus 5x kvadrat minus 3x upphöjt med 3. Och sen ska vi beräkna vad p av 1 är och sen p av minus 1, p av 3 och p av minus 3. Det är lite intressant. Så jag drar ett streck här så att vi har en tydlig markering var vi börjar och slutar. Vi kan fråga oss vad det här betyder och vad vi ska göra. Men först så tänker jag kommentera den här funktionen vi har här. Det kallas för ett polynom för att vi har x upphöjt med något heltal hela tiden för varje term här. Här har vi x upphöjt med 3, x upphöjt med 2 och sen har vi någonting framför. Det kallas för en koefficient för den som vill veta det. X upphöjt med 1 kan vi tänka att vi har, det står bara 12 gånger x, men det här är samma sak som x upphöjt med 1 om vi kommer ihåg hur potenser fungerar. Och sen har vi 20 här och vill vi kan vi säga att 20 är samma sak som 20 gånger x upphöjt med 0, för x upphöjt med 0 är 1. Så att alla de här kan vi säga har någon form av x upphöjt med någonting term i sig, x upphöjt med någonting del i sig här. Och då kallas det för ett polynom om det här som man upphöjer x med är ett icke-negativt heltal. Men det är inte därför vi är här. Vi ska lösa den här uppgiften. Vi ska se vad p av 1 är. Så vi kan börja med uppgift A här ska vi se. A. Då säger vi att x är lika med 1. Och sen så ska vi räkna ut vad 20 plus 12x plus minus 5x kvadrat minus 3x kubik blir. Och då kan man göra en sån här schysst implikationspil. X upphöjt med 1 betyder att 20 plus 12x plus minus ska vi anta så där. Minus 5x kvadrat minus 3x kubik. X upphöjt med 3 kan man också kalla x kubik. Det här blir då lika med. Första här blir 20. Plus 12x. Det är samma sak som plus 12. Minus 5x kvadrat. 1 i kvadrat är fortfarande 1. Så att vi har minus 5 här. Minus 3 gånger x i kubik. X i kubik det är 1 gånger 1 gånger 1. Det är fortfarande 1. Så vi har här minus 3. Och det här blir lika med 20 plus 12, det är 32. Här har vi minus 8, vi ska se. Jag gör en liten anteckning här. Det är minus 8. Och här har vi då 12 minus 8, det är 4. 20 plus 4 är 24. Och det är svaret. Jag kan väl skriva ut det när vi ändå är igång. Svar. P av 1 är lika med 24. Och där är vi klara med första uppgiften. Inte illa. Då kan man kosta på sig att dra ett litet streck här. Så jag växlar mellan att använda min nya fina ritplatta och musen. Nu scrollar jag ner rätt så fort här. Se om jag kan använda musen. Kolla här då. Tar vi och skickar ner det här en bit. B-uppgiften då. B. Då har vi att x är lika. Det här är kanske fel att säga. P av minus 1. Det betyder egentligen att vi ska sätta in. Vi sätter x lika med minus 1. Sätter x lika med minus 1. Det är lite svårt att skriva på den här fortfarande. Jag har inte lärt mig riktigt hur man gör. Och det här betyder att 20 plus 12x minus 5x kvadrat minus 3x kubik blir lika med. Jag sätter jag punkt, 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 för jag kommer inte få plats med att skriva allting här. Jag ska ta och scrolla ner en bit till. Det får duga.
Det här blir då lika med, vi har 20 plus 12 gånger minus 1. Minus 5 gånger minus 1 i kvadrat. Och här är ganska viktigt att du tar minus 1 i kvadrat och inte 5 gånger minus 1 i kvadrat. När man skriver med potensen, så potensen gäller alltid bara det som står precis innanför. Om man inte har parenteser runt oss där. Parenteser bryter alla andra ordningsregler i matematiken. Minus 3 gånger, och här igen då, minus 1 upphöjt med 3. Ska vi se vad det här blir lika med. Här, minus 1 upphöjt med 2, det vet vi är plus 1. Minus 1 upphöjt med 3 däremot, det är minus 1. Så då är vi nästan framme. Det här blir lika med 20 plus 12 gånger minus 1, det är minus 12, så här plus minus 12. Minus 5 gånger plus 1, det blir minus 5. Minus 3 gånger minus 1, då skriver jag ut hela det. Minus 3 gånger minus 1. Och det här blir lika med, nu ska vi se om vi kan hålla ordning på allting. 12 minus, 20 minus 12, det är 8. Så ska jag dra bort 5 till. Då är jag nere på 3. Och sen så ska jag dra bort minus 3. 3 minus minus 3. Det är samma sak som 3 plus 3. Kan vi skriva här. Så då har vi 6 totalt. Coolt. Då kan vi skriva svar. Kolon. P av minus 1. Är lika med 6. Schysst. Då har vi kommit halvvägs igen där. Det var inte så illa. Oj, nu går det fort. Ska se, jag kan scrolla lite mjukare. Så där. Då tar vi C-uppgiften. C. P av 3 ska vi räkna ut nu. Det betyder att vi sätter sätter x lika med 3. I det här polynomuttrycket. I polynomet skriver jag. Polynomet. Grymt. Och då får vi P av 3 är lika med 12. Nej, 20. Plus 12x. 12x, det är 12 gånger 3. Minus 5 gånger har vi där, gånger 3 i kvadrat. Minus 3 gånger 3 i kubik. Ska vi se vad det här blir då? Jag skulle vilja växla färg och skriva saker här under. Wow, nu kan jag göra det. Här har vi min lilla färgpalett. Vi tar något gulaktigt här, det blir bra. Så. 12 gånger 3. Nu börjar det här bli så pass stora tal att jag vill ta dem var en för sig. 12 gånger 3 är 36, om jag inte har fel för mig. 3 upphöjt med 2, det är 9 det. Så det här är 9. 3 upphöjt med 3 är 27. Då ska vi se. Vita tillbaka till vit penna. Här skulle man ha ett snabbkommando för. Jag håller på att lära mig att hantera ritprogrammet och att hantera skrivplattan samtidigt. Och du blir utsatt för det här. Stackars dig. Det här blir då lika med 20 plus 36. Minus 5 gånger 9. 5 gånger 9 är 45. Minus 3 gånger 27. Det här är faktiskt samma. Här hade det varit lättare att tänka 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. 3 gånger 3 är 9. Och 3 gånger 3 är 9. Så 9 gånger 9 här blir 81. 81. Och det här blir då lika med vad då? Här har vi ganska mycket plus.
Nu tar jag förenklar det här i huvudet för mig själv, ska vi se. Vi har det här blir lika med 50 plus 6. Det är de två första termerna, de här positiva. Minus 40, minus 5, minus 80, minus 1. Och det här blir då lika med... Här har vi 50 minus 40, det är 10 kvar. Så minus 80 till på det, då har vi minus 70. Det är 10-talen. Plus 6, minus 5, minus 1. Det är 0. Plus 0, lika med minus 70. Så har vi skrivit ett svar på det här. Svar. P av 3. Är lika med minus 70. Coolt. Då har vi tagit 3 av 4 uppgifter. Det är inte så dumt. Nu ska vi räkna ut P av minus 3. Då kan man ju spontant tycka att det borde bli mindre än P av 3. Jag misstänker starkt att det inte är så. Utan det blir mer faktiskt. Vi får se. D. P av minus 3. Betyder att vi sätter in... vi sätter x lika med minus 3 i det här polynomet. Minus 3 i polynomet. Polynomet. Då har vi p av minus 3. Är lika med. Nu kommer jag ihåg det här i huvudet. Jag vet inte om du kommer ihåg det. Du får scrolla tillbaka i den här filmen annars och kolla. 20 plus 12x. 12 gånger minus 3. Minus 5 gånger minus 3 i kvadrat. Minus 3 gånger minus 3 i kubik. Och vad blir det här då? Lika med punkt, punkt, punkt. Lika med. Nu tar jag fram. Jag tar bort den där två. Sen tar jag fram en gula penna igen. Ska vi se. Gul penna. Där. 12 gånger minus 3. Det är minus 36. Den här pennan var inte jättegul. Men du ser förhoppningsvis skillnad på den. Minus 3 upphöjt med 2. Det är precis samma sak som plus 3 upphöjt med 2. Det är 9 här. Minus gånger minus blir plus. Minus 3 upphöjt med 3 däremot. Oh, nu tänker jag göra det här smarta som jag konstaterade förra gången. Vänta, vi kan göra så här. Minus 3. Jag gör inte det smarta. Minus 3 upphöjt med 3. Det är minus 27. För vi har 3 stycken minustecken här. Och 2 av dem försvinner blir plus. Men 1 är kvar sen. Då har vi minus 27. Ska vi se. Om jag kan hitta min vita penna igen. Där har vi vit penna. Vad blir det här om vi lägger ihop alltihopa? Lika med 20. Den är lätt. Minus 36. Så här hamnar vi redan på minus märker vi. Sen har vi minus 5 gånger 9. Det är minus 45 det. Minus 45. Och sen har vi minus 3 gånger minus 27. Och då får vi plus någonting. Den som kommer ihåg vad vi hade senast när vi tog minus 3 gånger 27. Minns att vi fick 81. Och det kan vi se här också igen. Vi har 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Det här är 3 treor multiplicerade med varandra. Det här är en 3. Och sen är det bara aning på minustecknen. Men vi får här till slut plus 81. Och det här blir lika med. Nu tar jag igen mitt knep här att ha 10-tal och 1-tal för sig. Det här blir 20. Alla positiva ental kan vi ta lägga ihop. Det här, eller 10-tal. 20 och 80 tillsammans här. Det är 100. Och sen har vi en etta kvar på 81 där. Så 100 plus 1 är 20. Samma sak som 20 plus 81. 100 plus 1 är 20 plus 81. Det är bra. Minus. Så har vi 10-talen för de negativa här. Så här brukar jag tänka. Jag vet inte hur du brukar tänka. Men vi får se. Minus 70. Och sen har vi minus 6 och minus 5 här. Det är minus 11 kvar. Okej. Då blir det här någonting vad då?
100 minus 70, det är 30. Plus 1, 31 och minus 11. Vi kan se att den här 1 och den här minus 11 tar ut varandra ganska trevligt. Så vi har minus 10 till. Vi har, jag kan skriva ut det här, varför inte. 100 plus 100 minus 70 minus 10 till. Och sen har vi plus 1 och minus 1. Och de här kommer ta ut varandra. Och vi får att det här totalt blir 20. Kan vi skriva ut det? Svar. P av minus 3 är lika med 20. Ska vi se, var det samma som jag fick här innan på? Nej, 24. P av 1. Då kan vi konstatera här. När vi sätter in 1, ett litet tal, så får vi 24 som är relativt stort. När vi sätter in minus 1 så får vi plus 6. När vi sätter in... Vad hjälper? Nu tar jag pennan här ändå. När vi sätter in 3 så får vi någonting väldigt litet. När vi liksom ökar invärdet i den här funktionen i polynomet så får vi minus 70. Jättelite. Och när vi sätter in... när vi sätter in... Nu scrollar jag jättemycket här. När vi sätter in minus 3 så får vi plus 20. Så vi kan konstatera på något vis att... Eller förmodligen är det så att ju lägre värde vi sätter in i det här polynomet, minus 3 här till exempel, just desto högre värde får vi ut. I princip. Och vi kan kolla hur det här polynomet ser ut till en början. 20 plus 12x minus 5x kvadrat minus 3 x upphöjt med 3. Och den här delen här, det kommer vara den största delen. Om x är stort, stort positivt eller stort negativt, då kommer det här vara mycket större än alla de andra, för att vi har x upphöjt med 3. Om vi tar x till 1000 till exempel, så har du en miljard här. X upphöjt med 3 blir en miljard. Och det kommer vara mycket större än någon av de här andra. Så den här delen, om x är långt ifrån nollan, plus mycket eller minus mycket, då kommer det här vara den största delen. Ja, det var den här uppgiften. Hoppas det var givande. Jag tyckte det var rätt givande att testa hur det här fungerar. Vi får se hur det blir nästa gång. Hej!